Nu ska vi se. Här i slöjdsalen har vi just nu i dagsläget 2 täljhästar. Karin, en stora. Karim heter en lilla. Och du ska sitta på den som du tycker är skönast. Punkt slut. Täljhästar är jättebra. Och då kan man använda till mycket. Men framförallt kan man använda såna här. Bandknivar heter de. Och vi har 2 olika modeller här i slöjdsalen. Men de funkar likadant. Den har 2 handtag, 2 skaft. Och så har de bladet här istället. Och så har vi äggen här. Och bandkniven funkar så att man håller i dem och så drar man emot sig när man täljer. Och det kanske känns och låter livsfarligt, men det är det inte. Det är faktiskt ett jättebra verktyg. Och täljhästen då, det funkar så här att man sitter här. Sen sätter man benen på pinnarna här under. Och så kan man klämma, kolla här nu. Kan man klämma fast sin träbit, till exempel sin travstav här. Så, då har man ju båda händerna fria. Då kan man använda bandkniven. Då drar man emot sig så här. Inte alls så svårt. Så, nu har jag täljt lite där. Men nu vill jag snurra på den här. Då bara släppa fötterna. Då är den loss. Och så täljer jag lite mer här. Jättebra. Framförallt om man ska ha bort mycket. Eller om man tycker att det är jobbigt att tälja med bara en hand. Då är bandknivar perfekta. Och du behöver ingen täljhäst för att jobba med bandkniv. Utan det är bara att sätta fast den i hyvelbänken. Också kan man använda. En sak som du ska tänka på. Om du tittar här på bandkniven så är det... På den här sidan så har den en fas här. Den ska vara neråt. På den andra sidan finns det inte en fas på samma sätt. Och den här fasen, den ska vara neråt därför att då vill kniven hellre göra så där än att dyka rätt ner i träbiten. Så det är lite lättare för dig. Det blir inte så lika mycket så här stora hack och grejer. Det var det om bandkniven. Så gör man sig sin trollstav. Sen så tycker jag då när din trollstav är klar... Om du är helt nöjd med den och sådär, då tycker jag att du ska ytbehandla den. Och om du vill veta hur man gör det, då går du ner till ytbehandling här på slöjdsidan och kollar på målarhörnan-filmerna. Men de här mönstren kan varieras i all evighet. I nästa...